år senare så är Halkans butik på Södermalm fortfarande ett paradis för gitarrälskaren. I snart 45 år har Jan Halkan Hallqvist drivit gitarrbutiken Halkans Rockhouse på olika adresser i Stockholm. Den senaste här vid Medborgarplatsen. Han köper, säljer och reparerar främst vintage-gitarrer. Alltså äldre gitarrer av god kvalitet. Det är som gamla möbler och mycket annat som har producerats genom årtionden. Det är ju kvaliteten. Många fina träsorter är idag förbjudna att använda också. Brazilian rosewood och sånt är förbjudet nu att överhuvudtaget importera och sälja och handla med. Affärsidén fick han av en ren slump på en resa till USA. Han hittade en Billy Gibson Junior årsmodell 1959. Och när han kom hem till Sverige var det många som ville köpa den. Kom ihåg då att jag hade fått en del bud på den där, så att jag släppte den till en polare för 1600 spänn. Och det var ju en kanonaffär tyckte jag då. Det här var ju 3 gånger pengarna. Så jag tänkte kanske det vore någonting man skulle kunna slå sig in på och åka över och köpa några till. Sen blev det ju så att jag fick igång det hela och butiken uppmärksammades ju mycket också tack vare att Janne Schaffer då 73 fick för sig att namnge en av sina låtar på första LP:n till Halkans affär. Men det här med gamla gitarrer, är det något att investera i? För den som kom in i rätt tid och kunde köpa på sig musikinstrument under 70- och 80-talen, de gjorde sig en fin investering om de köpte de rätta grejerna. Och affären är välkänd i musikkretsar, inte bara i Sverige. Jimmy Vaughan from the Fabulous Thunderbirds, Los Lobos, Joe Walsh. Hjälp mig, Stevie, hjälp mig. Charlie Sexton som spelade med Bob Dylan. Ja, Dylans gitarrist, ja. Han var ju köpte en Halkan-gura. Betalde för den också. Det var bra. Hej, gott att se dig. Ja, kul. Har du några gitarrer? Nej, du vet. Det här vore någonting för dig. Silvertone. Silvertone? Ja, det är grymt. Ja. Det är grymt sound i de här alltså. Det är så skönt att det finns sådana här ställen i det här landet. Jag menar, det är ett unikt ställe. Otroligt mycket fina gitarrer. Jag köpte ett par av Halkan. En gammal fin Fender Stratocaster. En vit sak. En gammal Telecaster också. Som jag spelar mycket på fortfarande. Det är många år nu. Ja, så att... Han har dem kvar. Alltså. Ja, jag har dem kvar. Det gör man aldrig av med. Alltså. Jag är ute och spelar ganska mycket och håller på med en platta. En svensk platta, var länge sedan jag gjorde en svensk platta. Så det är som vanligt att rulla på, det är bara att lira vidare. Fint sand. Hur länge tänker du hålla på och vem ska ta över? Ja, det finns flera som undrar. Jag har ju en uppföljare nu här, min enfödde son William. Som har börjat visa ett stort intresse och hänger ut här efter skolan. Men det är inga papper skrivna och så att vi får se helt enkelt. Men några år till där ni väl får stå ut med mig tror jag. Så ska vi notera vad som ser ut att bli ett riktigt trist rekord. Många har säkert saknat solen och faktum är att inte på 106 år har november varit så solfattigt som i år. En statistiskt normal novembermånad då lyser solen 54 timmar över Stockholm. Och när bara några dagar nu återstår av november då har det bjudit på
på 3, bara 3 ynka soltimmar. Och frågan är då, Nitsa.